Hej och välkomna till Midnas Let's Play. Och idag ska vi spela Basses absoluta favoritspel Age of Empires 2. Oh, yeah. Bassan har längtat efter det här i flera år nu, va? Det är bara därför vi började göra Let's Play överhuvudtaget, för att en dag kunna köra Age of Empires 2. Precis. Och till det här avsnittet har vi bjudit in delar av Dunderhumor, Johan från Game Time och Macke också. Han är inte inbjuden, han är med mot det fjärde. Nej, Macke är inbjuden. Okej, vi har återupplevat Mackes lik, så att nu är han med igen. Precis. För de som undrar vad det är för spel, så är det ett strategispel, ett RTS-spel som kom ut 1999. Men det vi ska köra, det är HD-versionen från 2013. Även om det spelet släpptes 99, så har det inte lyckats komma något spel som har varit bättre än det. Nej, faktiskt inte. Det är ju fakta också, det är ju liksom, det står, om man går in på Wikipedia-sidan till Age of Empires, så står det. Inget spel har blivit bättre än det. Precis, för jag går in och ändrar det varje dag när det tas bort. Ja. Vi behöver inte säga någonting vi andra nu i början. Nej, jag tänker inte säga någonting. Fy fan, Johan, ta ready! Runk Johan, tryck ready! Tryck ready, Bass också! Ja, okej. Okay. Då startar vi mögt. Käft! Gör inte det! Det betyder otur. Sen Age of Empires skock. Vad är det här för någonting? Det här är ju inte Age of Empires. Detta är Medelhavet. Vad är detta jävla båtspel? Ja, vad fan. Varför är det 40 000 fiskar i det här stimmet? Ja, jag undrar också. Ja, men det är bra tid när man ska köra länge, vet. Okej, okay, jag paxar, var är jag? Syrien. Ja, okej, okay, så det är riktiga Europa liksom? Ja, det är en Europa-karta. Riktiga Europa? Finns det ett annat Europa? Det finns ett fast Europa också. Det. Jag hoppas du är fullt medveten om att jag inte vet vart Syrien ligger. Alltså, vad är det för jävla litet skitland? Ja, är vi. Förlåt, landet som det är. Det kommer bli ledset till det landet. Okej. Här blir skitbra att bygga. Det här kan man inte nå. Ja, men vem fan är röd? Nej! Varför bygger du precis bredvid mig för? Ja, nu jävlar attackerar jag. Inte schysst att bygga precis där jag är. Ja, men då, ditt då kan jag bara säga. Har alla bara tagit första bästa ställen ni ser liksom? Ja, ja, herregud. Det är lite konstigt. Vad tror du om mig egentligen, att jag typ ska planera och skit? Men ni måste förstå att hela mappen är min. Ni vet bara inte, det spelar ingen roll vart jag börjar. Hela mappen är min. Bevisa det då. Ja, du ligger bredvid mig bara så du vet, jag har en skallad dig. Åh, nej. Du, Walter, du får faktiskt ta och stiga härifrån, för det här är mitt ställe. Nej, men vadå? Nej. Vet du ens vilket land det är? Landi. Nej. Vad svarar man? Det här är Pastramien. Pastramien. Alltså jag kommer ju dö. Du kommer döda mig med en jävla båt. Jag ger dig en chans att fly. Jag kommer inte döda dina arbetare om du ger dig över. Stick härifrån. Alltså det, jag känner mig väldigt förtryckt här. Yeah. Jag trodde inte det om Pastramien överhuvudtaget faktiskt. Det roliga är att dit jag sticker kommer säkerligen vara någon annan. Kommer Andreas bara, sticka ifrån. Glöm nu inte att deklarera varje tidsålder när ni får resurser. Precis. Och behåll ditt brandsäkert skåp i minst 7 år sen. Annars blir det jättejobbigt att bokföra det här. Alltså jag måste säga att jag är officiellt skämtet. Jag rymde till en ö som är mindre än vad byggas kan. Nej jävlar, jävla mördare kommer in här. Vad fan har du på med? Jag är en riktig mördare. Rör inte. Åh nej, dina militias slår ju på mig. De är jättearga, det ser jag ju på dem. Nej, det här gick inget bra, vet du va? Jag känner, om man ligger under mig så måste det gå riktigt jävla dåligt alltså. Jag kan ju säga att... Ja, jag är skitkass utav spel. Kolla på min poäng. Ja, ah, jo. Höj på ögonbrynen. Jag höjde på ögonbrynen. Jag trodde ni i Montefiante var snälla kisar. Där hade du fel. Nästa Age of Empires Let's Play blir med I Just Want To Be Cool. That's for sure. Vad gör du, Andreas? Nej, vad fan håller du på med? Det här är min enda... Men försvinn härifrån, det är min enda framtid. Du hör inte hemma här, okej? Okay? Det handlar inte om dig, det handlar om mig och mitt folk. Och hur vi är förtryckta och hur vi ska slå tillbaka i slutändan. Det är jag som är förtryckarna. Åk härifrån. Basse, dra. Stick härifrån. Jag ska bara dra igenom hela ditt läge först. Lägg av. Basse, lägg av och spela bra. Så jävla typiskt Basse att vara bra på spel och sånt. Basse, du lovade att du skulle spela lite sämre så vi hade en chans. Men vad fan är det här? Nu kommer någon jävel här och bara kör igenom. Ingen känsla för humor. Fan är det? Det är det här som är det största. Så jävla dålig komisk timing där på båten. Det handlar om att samla så mycket guld man kan, eller hur? Ja, vi säger det. Tack.
Ja, varsågod. Om det var det du så fick ut av det där så. Vad ska man göra om man inte har någon ställe att lämna in ved? Och man har inte heller alltså ved för att göra istället för att lämna in ved. Resigna. Yep. Nej. Det är det alternativet som är allt F4, hörru du. Alltså, stänger man ner spelet direkt, rage quit. Okay. Jag kommer förlora sen tror jag, för jag spelar på tok för aggressivt. Det här kan komma och bita mig. Jag tänker kör den här, så här, den här premium-taktiken då, man inte går upp i age. På ett bra tag. Källa bra taktik. Ja, det är väldigt bra taktik. Berätta, hur kommer det sig att du kör den? Och när upptäckte du att den funkade? Det var ett enda alternativ. Jag kan inte producera någonting. Jag vill inte signa. Du kan ju hitta ett hörn. Och lägga det, gråta i det. Alltså annars, någon som är snäll kan ju skänka resurser till dig. Kanske Andreas. Ja, precis. Jag inte. Den som ligger etta kan göra det. Jag är inte dugg snäll. Snälla, skänk inte träet. Nej, aldrig i livet. Johan. Ja. När jag har byggt en market så kan jag skänka lite grann ved till dig. Ja. Men skänker du till honom måste du skänka till alla andra också faktiskt. Håll käften, Mark. Fast en market kostar ju också wood. Jag har ju inte. Jag kan skänka så du har att bygga en market då. Fan vad du ska kräva nu, Johan. Nu skulle jag vara snäll. Ge mig dig lillfingret så tar du hela handen, din jävel. Jag är inte så bra på det här spelet. Det roliga är att när du säger det, Andreas, så säger du i princip ni andra suger riktigt jävla rejält. Ja, typ. Hej Felix. What? Nej, det där uppskattas inte alltså. Är det där allt du har? Nej, jag ska bara ta lite testosteron. Fuck you. Bra idé där. Så Andreas, det här uppskattas inte. Så jag vet, du försöker att typ såhär, jag vet inte, ge mig någon typ jag av procent. Jag såg inte ens att jag hade börjat attackera, de gick på autopilot. Alltså, skyll på det. Igen Andreas bara, ja men alltså jag är så bra så jag dödar det automatiskt va? Liksom. Nej, vadå automatiskt? Det var ju datorn som avgjorde själv. Ja, så här, det är inte lätt att inte döda er om man säger så. Det är inte lätt att vara så här bra på ett spel alltså. Nej, vet du vad? Nej, jag kommer ju förlora snart, det är inte säkert att det här går bra. Det har gått så här förut och sen så har det gått åt hälsefyr. Jag kan byta mat för den enda resurs jag har liksom som ökar för mina fiskebåtar är ju väldigt fortfarande. Ja, är de? Aj då. Ja, nej, så ska vi inte ha det. Av någon dum jävla aning var det de som jag liksom prioriterade att sticka med när du kom. Ja, det var inte jättesmart. Alltså Johan, hur hamnade du ens i den här situationen? Jag vet, jag blev anfallen av Andreas. Han var ju för bra. Jag tänkte döda honom men så bara jag skona honom och så bara han bara... Försätt inte det skona han mig. Han återgäldar dig genom att totalt slakta dig. Ja, jag är en riktig röv på det sättet, måste ni veta. Jag är typ helt jävla fuckad nu. Alltså. Men fly då? Ja, jag håller på. Jag tycker det är jättekul att jag kom med en båt med lite workers, byggde så att jag kunde sno ditt guld. Och det lyckades. Ja, jo. Men det var inte tack vare, alltså det var ju tack vare Andreas som det lyckades. Nej, så du ska inte ta så mycket credit själv. Jag tror du bara, åh nej, de där hackorna, de ser ju... Det är bäst jag flyr. De ser vassa ut, de där hackorna. Har du tänkt på att kanske inte mucka med fel person, Johan? Runk-Johan. Runk-Johan? Fan. Nu för bekant game-time-Johan med Runk-Johan. Tänk så där så skulle man bara bli så här enormt viral och så bara... Som Runk-Johan. Har man det namnet, som Runk-Johan. Jag säger, åh fan, Runk-Johan, får jag ta bild med dig? Ja visst. Fan, Malby, sluta. Ja visst, säger du också. Kan du runka här på den här bilden? Jag gör ju lite busiga grejer som folk inte ser just nu. Uff. Det är Valter i ett nötskal. Gör busiga saker som folk inte ser. Eller bryr sig om. Alltså, jag kan inte göra någon jävla nytta, alltså. Det är fan kast. Alltså det blir comic relief, blir det? Jag är jajor i detta avsnittet. Nu är du hård mot dig själv. Du är lite för snäll mot dig själv nu. Jag tyckte han var ganska rolig ändå. Han hade sina moments där, alltså. Misa, Jusa. Ja. Det var min favoritreplik, alltså. Den är så rolig. Tänk er vad komplext att de kom på ett eget jävla språk till den där filuren. Alltså fan, jag åker bara båt i detta jävla avsnittet. Så fan. Ja, men, det är typ någon som Sara typ aldrig spelat. Det som så bara, jaha, så spel går ut på typ att man kan åka båt. Ja. Yeah. Vem är det som börjar gå in här då? Vänta, vad fan Johan, bort från min lilla ö här. Jag kommer slå dig gul och blå, hör du. Och det gör jag för att det är spelets regler och inte för att jag ogillar det.
Jag kommer att säga, jag kommer kidnappa en worker och sen kommer jag begära en lösensumma i wood. För hur många fiskebåtar du har alltså? Vem är du? Det finns många du här. Jag vill inte berätta vem du är. Det var ett anonymt tips bara. Ja, det är ett anonymt tips. Alltså, Johan, vad har du egentligen? Han har fortfarande sin stolthet. Eller, nej, men... nej, det är nog knappt. Han kunde haft. Han har kul. Jag har kul, ja precis. Jag åker runt utan wood. Det var fult hur ni förtryckte mig i början här, men nu börjar pastramianerna ta igen där. Pastramia. De lever bara på pastrami. Ja. Det är så gott verkligen. Alltså, shoutout inte nu och gör massa ogiltiga reklam här, för då kommer SVT jaga dig. Ja. Vad fan, de säger att pastrami är gott här. Vad fan är det för någonting? Har du koll på vad dina youtubers sprider för någonting på nätet? Här har vi Walter som säger att han gillar pastrami. Kan du verkligen stå för det här, Walter? Vem fan är Andreas? Men fuck you, du håller på att bygga i närheten av mig. Försvinn. Nej, okej. Röven, säger jag bara. Bra sagt. Där fick han. Nu jävlar blir han. Nu blir han tyst. Där fick han. Nu visade honom allt vad skåpet skulle stå. Andreas, om du låter mig finnas så lovar jag att inte attackera dig, men att använda min full force för att ta ner Basso. Alla andra. Okej, okay, ja. Men okay. Nej, låt mig bara finnas i några sekunder till. Jag behöver bara 40 sekunder. Jaha, nej men då attackerar du mig. Nej men då. Nej, vänta. Men det var ju fan min jävla. Det är ju mitt jävla. Jag kan inte styra. Ja, men det var väl synd för dig att du inte kan kontrollera. Ja, men din trupper. Sinnessjuka jävel. Vad är du för du dum i huvudet? Du har inte respekten av dina undersåtar. Du är 100% dum i huvudet. Du har inte dina undersåtars respekt. Hur ska jag kunna lita på dig? De lyder dig inte. Ni har avsnittets rubrik här. Dunderhumor splittras. Ja, jag har i alla fall börjat bygga nu så. Hej Andreas. Alltså vart jag än är så är Andreas där. Alltså jag hoppas jag kommer ifatt Andreas och Basse snart. Du har en liten bit kvar. Bara de ger mig lite woods. Jag kan skicka dig till Johan. Ja. Förhoppningsvis kan jag göra lite nytta nu kanske. Eller ska jag säga. Nej, nu ska vi ta i. Fast det var ju fortfarande du som fick resurserna Johan så att det. Just fan, man kanske ska gå upp i age också. Vad är det här för jävla skitspel? Kan inte bara hålla sig i en ålder. Alltså jag fattar inte det att man ska, alltså kan man jävla. Gå upp i en ålder liksom. Det heter väl att man blir äldre. Men alltså det är ju det Walter, att man kan ju inte undgå att tiden går alltså. Man kan inte stoppa tiden. Kallas väl fylla år ändå. Jag har ju fyllt Castle Age nu va. Det är ju precis. Kommer ni på mitt kras eller? Castle Age. Walter, nu får du dra härifrån. Nej, jag bara scoutar lite här. Jag bara. Ja, men vad är det här för jävla premiumland? Jävla. Precis. Stick tillbaka till basiclandet. Ja. Bara för att det är inte jag betalar i månaden för Age of Empires. Du får alla perks. Age of Empires är såhär pay to win spel. Ja. Alltså för fan Andreas. Men vad då? Du är i mitt land. Du är på min. Det där är ju typ. Du är på min sida. Det där är orimligt. Det här är min sida. Alltså vid den här. Vid det. Va? Är han elak mot dig, Felix? Ja. Slå hon. Jag har inte en chans. Jag har inte en enda soldat. Okej, jag hade två. Okej, det var ingenting. Banka han i huvudet. Ja, jag ska. Med ett svärd. Så till att sluta vara dum. Nästa runda får inte Andreas vara med. Jag har en lapp som min mamma har skrivit på där det står att Andreas får inte vara med. Jag förstår inte varför ni är så mot mig hela tiden. Bassa högre poäng. Det är han som är farlig. Men du är motbjudande. Jag är snäll mot alla. Utom dig, Andreas. Hur kan ni ha typ 15 000... För att jag förstör saker som andra har byggt. Ja, okej. Det är bara därför. Jag är mycket snällare. Ja, men alltså, är man snäll, då förlorar då dödar då man. Då kommer ingen vart i livet. Det måste du. Nej, men jag menar det. Bättre kriminell än snäll, eller hur? Herregud, ja, det måste du komma ihåg. Alla dagar i veckan. Jag hör bara folk som dör om och igen. Jag antar att det är Andreas förtjänst. Ja, men fast på nätterna när jag sover. Ja. Vad hemskt. Nej, jag tror att du hör Andreas bas just nu. Jag hoppas ni swishar efter det här för att jag är inte med på någonting gratis. Jag begär också att Basse ska swisha med sin mobil. Ja. Äkta spel är spel man blir ovänner i. Som detta. Ja. Riktigt roliga spel. De vinner Andreas och alla andra gråter. Men alltså, jag vinner ju inte. Det är det som är grejen. Va, gör du? Nej, alltså, jag kan ju inte spela med ljud så jag märkte inte att min bas var attackerad ens. Har du en pyramid här nere, Felix? What? Va? Ja, jag har en pyramid. Så även om alla ni andra blir utslagna så har jag i alla fall min pyramid kvar. Om inte jag förstår mig. Det är komakt, Basse. Kom igen.
Kungamakt. Okej, då ska jag inte göra. Vi måste ju ha en folklig omröstning innan vi går in i en bas och anfaller. Jag menar, hur ställer ni er egentligen till att Basse gav mig Wood? Det där låter fel. Jag ställer mig väldigt skeptisk till det alltså. Ja, det är svårt att inte få ord av Basse om man säger så. Hatar filmer där de dansar i slutet. Vad är det för jävla påhitt? Jag hatar animerade filmer när de animerar bloopers. Alltså jag hatar bara filmer i allmänhet. Ja. Ja, vi vet du har gjort en karriär av det, Felix. Vad finns det för spännande man kan göra? Jag kommer att... Okej. Gör något bra, sa jag. Brush up the haters.